Hallå på er igen! Nu drar vi vidare med The Last of Us och vi in i staden på kvällen. Va på det svåraste! Let's continue med det här dyngsköna goa spelet som är så sjukt tillfredsställande att spela. Ja! Mina damer och herrar, det är bara att ni går, va? Stairwell's blocked. Should we crack up? Nej, jag tror inte det är så bra idé. Jag tror vi måste bära oss utåt. Let's go. This is crazy. Just don't look down. Det här vet jag inte om jag hade vågat gjort det eller vad. Jo, jag hade gjort det ändå, för jag hade varit tvungen. We made it. Kan man hitta någonting eller gömt här ute, tro? Det har jag kommit på nu. Jag har tänkt på det här innan. Det ser ju jävligt mörkt ut att det finns någonting här. Det skulle jag inte tro att det gör, så att vi skiter i det. Här då. Massa wires bara, typ. Var är revolver? Det är ju fan favoritvapen nästan, hur god som helst. Ja, jag vet exakt hur det fungerar. Jajamän. Och jag har två! Eftersom jag kör, New Game Plus jag kör så har jag redan två slots här på en gång. Det har man inte annars. Så att... Och det är bra sikte på mig. Jävlar. Kan jag äga? Vi ska klara av den här skiten här nere också. Det här är fan svårt alltså. Här är trärör. Du tar han lätt. Det är den där jävla klicken som är så jävla jobbig. Där är han. Han är blind med, så jag kan egentligen sätta en kula in, men då blir det panik här. Så jag skiter fan i det. Måste tänka smart här nu. Uff. Jävlar i helvete, vad brutalt. Okej, nu kommer de, Lubba. Lubba nu för fan, det klickar bakom mig. Du ska inte upp här, inte din jävla. Där du. Vart är klickaren? Där är han. Äh, vad fan dålig jag är så rutten så det finns inte. Okej. Okay. Där du. Ja, men herregud Tobbe. Där satt den. Snyggt OS. Come on up. Fan, tre skott kvar bara till revolvern. Ja, men det gick inte... I'm impressed, Joel. Let's just get out of here. Jag förlorade... Det gick rätt hyfsat ändå, gjorde det faktiskt. Jag är fan, jag är nöjd. Jävlar vad intensivt sånt där är.
här också. Är någonting här bakom? Det är en, här är en sån där pinne med, men fan dyngbra har de här jävlarna alltså. Fan mer noga vad man tror typ. Sådär. Så Gamescom igår med. Jag tror det är tråkig presskonferens med Sony måste jag säga. De sa att ja, Play 24 kommer 29 november i alla fall. Men jag har beställt den. Kan avboka den också. Vi får se hur det blir. 29 november, det är rätt sent ändå. Så att det är okej här i, men jag trodde det skulle komma tidigare faktiskt. Så Microsoft failar ju rätt hårt med att Xboxen kommer inte i år till i Sverige. See? Doing all right? Vart var det jag såg de där jävla vattengrejerna nu då? Var de här fast jag tog dem nu eller var det frågan om? Jag vet inte vad jag håller på med, förlåt. Som jag har... Ja, jag tog upp dem, okej, bra. Någon måste jag uppgradera det här. Då tar jag... Minska tillverkningstiden. Ja, vi tar den då. För inte. Ta den här också. Ta den där med. Ska man få achievement om man tar alla? Down we go. Ja. Let's get to it. Drar vi igång. We get through here. Watch your back. Take it easy. What's going on about running low? And you always brush me off. Well, I won't this time. Unbelievable when I see it. Klart du ska ta det lugnt när du är klar. Fan, det är mycket skit du med om du säger så. Skulle upp här va? Kom fan inte ihåg. Tror det, ja. Det här är fan lätt. Jag har kört där en del. Alltså, det här är lätt. Åh, jävla gömställe. Inte sett förut. Se på fan, du. Som fan. Kan jag hoppa ner här nu? Nej. Det här är lätt bästa spel jag spelat på typ 10 år. Lätt. Det är så jävla bra. Det är GTA 5 här nu dock. Det blir jäkligt intressant. Se. Fyran var helt jävla otrolig när jag spelade första gången, kom ihåg. Helt mindblown. Femman kommer man ju bli helt jävla sjuk när man spelar, känner jag. Det var någonting. Det är så haft hård mode i multiplayer bara. Det är väl perfekt. Så man kan... Det är co-op liksom. Kanske får det DLC idag, kan jag veta. DLC kommer ju, single play DLC med, det kommer jag lätt köra. Look at his sleeve. Firefly. Yep. These guys aren't doing well in or out of the city. Det är Molotov som gäller. Someone alive to meet us. Här är det någonting. Yeah.
Ja, de kollar efter könjäveln, ja precis. De kollar efter Ellie. Quarantine zone. See? They're not our guys. Ja. Är det någon av er som kollar på Breaking Bad förresten? Sjukt bra nu i finalen här. Det är ju 6 avsnitt kvar bara av serien. Det är helt sjukt bra. Det måste ni titta på. Så är det bara. Breaking Bad heter det, om ni inte sett det. Om ni har sett det, vad tycker ni om slutet? Alltså, det... Okay, Joel, you take point. I'll watch the rear. Ellie, no matter what, you stay right on his heels. Sure. You stay sharp. I got it. Det är ju helt jävla insane bra. Jag vet inte om ni har sett det eller så jag kan fan inte säga någonting. Men i alla fall, titta på det om ni inte sett det. Tror inte han riggade på ljus. Nej, gör han inte. Jag måste använda shiv för att dö på den. Jag kan inte strypa ihjäl den här jäveln. Lampjäveln, shiv. Den där är dock vanlig. Jag skulle kunna säga den egentligen. Men det är inte för jag är smart. Tror jag. Det är rätt insane det här är det. Det är glas där på sig. Jag menar man kan gå i det. Kan du gå förbi mig eller? Nej! Alltså jag tänkte ge det ont det skulle göra. Eller fan paniken. Du vet att du körd och du vet att det kommer bli en. Vad fan gör man? Kan jag köra så här då? Nej, det går inte att göra så. Okej, jag trodde att jag kunde storma med stenen och sen ägaren. Då kanske jag kan göra så här fan mig. Kan jag få ta upp min jävla... Nej, men vad fan? Han tog ju inte upp den här jävla flaskan som jag ville att han skulle ta upp i sig. För jag tänkte kasta den där på honom. Och sen ta upp flaskan och storma, men det gick tydligen inte det heller, så jag skiter i det med. Jag var nära att missa den här också, det får jag inte göra. Chips är skitviktigt. Jag ska försöka ta mig igenom där i one piece, men det blir fan svårt blir det. Men... Så där gör vi. Nu ska jag stealth ta den här jäveln, tänkte jag. Ja, bra, de är bredvid, de är utanför. De är där ute. That's perfect. Har lite stuff här eller? Ja, en flaska, bra. Liv. Nice. Ja, oh, just det, det är koden jag till safe. Han bryr sig. Han bryr sig! Ah! Jävlar i helvete vad ivrigt det där vart! Okej, shit, just got real nu. Fuck. Okej, hur gör vi nu då? Vi gör så här! Och så lubbar vi! Det kan jag inte heller göra! Åh! Oh, DÖD! Ah! Det ser spelet så jävla coolt med att allting är så jävla snyggt och cinematiskt liksom. Det ser ingenting så fult ut någon gång i spelet. Nej, nu tar jag det här. Det är svårt ställe bara, det som är grejen. Failar ju totalt. Jävla kung också. Flory allting på det där. Det var jävligt bra. Inte. Ja, skitsam. Vi kör på. Vi kan ta det ändå. Måste bara kunna...
Men för fan bort med dig! Jag lubbar. Öppna safet fort som fan, det var allt som var inne, okej, bra. Men kan jag få nyta den här då, eller? Ja, men nu, det var ju bugg. Det var ju bugg i spelet. Jag skulle nyta den och så funkar inte. Såg ni? Han bara stod och tittade. Nej, nu börjar jag bli trött på det här området faktiskt. Förlåt för att jag är så jävla dålig. Jag ska försöka göra mitt bästa här. Jag måste bara ta och... smyga över sen till safet, sen dra härifrån. Jag måste smyga så jävla lugnt på den här jäveln. Nu kommer han, nu kommer han, nu kommer han, nu kommer han. Det är okej, när det är inne, det är inne. Flytta på dig idag! Tack så mycket. Så, vi har safet här. Nej, så. Allt det är klart. Du är en jävel, kommer inte nära mig. För då... jag blir inte skjuter det heller. För ammunitionen är så jävla viktig att spara. Den är så sjukt viktig att spara så det finns inte. Vad är det här då? Kan man se dem här, tror jag? Jag tog precis en jävligt bra väg, tror jag. Dock är den där. Det gillar jag inte riktigt. Vad bra det där, Tobbe. Sjukt bra. Hör du sådär? Lubba nu. Aj! Nej, ja, det här är ju helvete bara. Det är inte ens... kul. Fan också. Molotovet måste jag använda. Det är inget med det. Molotovet måste jag använda. Funkar inte. Är du seriös? Jo, det gjorde det. Bra. Liksom att det hörs när jag nitar den där suger. Det är lite trädligt. Det innebär att jag är lite halvfakt då. Det där hördes ju också med andra ord. Ja, det gjorde det. Kan den sluta vara så ivrig den här jävla klicken, eller? Hjälp mig då någon för fan! Jävla brutalt det. Förlåt att ni inte ser någonting men... Oh! Det är mitt bästa. Ja, vi kör på det här. Det är inte riktigt bästa omgången, men vad fan. Måste man så måste man. Jag lägger den där. Kolla här nu, kolla här nu, kolla här nu, kolla här nu. Wow! Där nere jävlar. Det där var dyngvärt, det kan jag säga rakt igenom. Jävlar vad jobbigt det ska vara det här spelet ibland.
Så inte att det står en jävla här nu rakt framför mig, då blir jag tokig. Jo, det gör det givetvis. Fan vad jobbigt. Han måste jag ta ut på något vis. Jag vet inte hur fan jag ska göra. Jag får egentligen skjuta en huvud bara. Det är väl det jag kan göra. Skjuta en rätt huvud bara. Nu kör jag den här. Så lägger jag en salva rätt i skallen på honom bara. Ja, den här jävlingen är jobbig för det. Let's skjuta. Eller fan, vill jag göra det? Ja, vi kör. Där, bort med dig. Dog inte på tre skott, är du seriös? Kom igen då. Just det. Kan du gå ner idag eller? Det var ett skott kvar. Fan också, det var inte värt det. Oh, ja. Det som är lite, det är spänningen i spelet. Har dålig ambition och grejer. Tål han så jäkla mycket alltså. Det suger ju rent ut sagt, men oh, ja. Äntligen. Actually made it. Everyone okay? Yes. Let's move. You guys are pretty good at this stuff. Nah, så jävla bra vet jag inte om vi är. Luck. And it is gonna run out. Bra sagt det. Allt handlar om tur i den här världen. Oh. Jag förlorade Molotoven i alla fall, men han var Molotoven gjorde jag riktigt jävla bra. Den kastade jag perfekt. Ett skott kvar den här jäveln, ja. Dock är han jävligt dålig den här pistolen ändå, så att... It's where we going, Tess. Capital buildings in this direction. Ja, ska jag gå in här först. Där har vi en. Där har vi en. Get up over this truck. Let's see what we can find. Kan jag ta han utan att någon annan märker det? Vi provar. Det sjuka är att det gick. Åh, ammo, tack så jävla mycket. Vad sjukt att det går. Vad äckligt ser ut. Koll på honom ett tag. Det blör ögonen på några grejer. På tal om blöda ögonen, jag hörde att det finns ett virus på riktigt som gör att man blör ögonen och näsan och mun och grejer. Något biologiskt farligt skit som de är oroliga för kommer komma ut. Ja, perfekt, det där gillar jag. Ja, gjorde jag bra. Det gjorde jag bra. Det betyder att det finns mer i området. Vi måste gå. Vi måste gå. Där. Jag gjorde det bra faktiskt i det här rummet. Jag har aldrig gjort det här rummet så bra förut. Så jag trodde inte att det gick att göra så där. Här har vi någonting också. Se på fan. Dock är det givetvis tomt. Klart fan det. Fan, det här är för jävla svarta prickar. Climb on up. Flytta på dig. Tack så mycket. En lapp. Medicinskt. Allt som är. Hur man blir sjuk och grejer tror jag va. Ja, hur viruset är. Är det där? Vi går in. Joel, over here. Ja. Maybe we can cut through here. Yeah, that works. Sorry, I'm just saying. Håll ned. What happened? I don't hear anything. Okay, double time.
Fan vad panik i den. They're coming. I know. Det här skulle kunna bli en dyngbra film egentligen också. Men när det är i spelform är det ju som bäst då faktiskt. Something on your shoe. Gross. Så där. Det var den här videon där. Okay. How do we get out of this place? Ni får det bra allihopa. Jag uppskattar att ni kollar om ni nu gör det. Ha det bra allihopa. Vi hörs en annan dag. Hej. Well, that's what she believes.